en, vad ska vi säga, en oturlig vilja att leva och bo kvar i den här bygden och utveckla den. Men landsbygden har ju problem som vi vet, och inte bara jobben. Idag tappar 86% av Sveriges kommuner sina ungdomar. Och när ungdomarna försvinner så minskar skatteunderlaget. Det blir svårt att driva serviceverksamheter på orten. Kommunernas arbetsmarknader försvagas och medelåldern höjs i snabb takt. Det påverkar ju såklart barnafödandet och vilka utgifter kommunen har. Men det som man också ofta glömmer att prata om, det är att det också påverkar vilka aktiviteter som finns i kommunen. Kommunens profil. Det småskaliga är landsbygdens största tillgång. Här kan vi arbeta nära och hitta enskilda lösningar. Men det är också vår största akilleshäl kan man säga. Vi kan bara erbjuda en begränsad känsla av att det händer någonting. Vi har ett begränsat utbud, ett begränsad variation av vad som går att köpa. Alla de här utmaningarna står i Nordens linje för. Vi är inte så många som bor här som har varit. Många av oss är äldre. Det blir svårt att ha kvar samma service som tidigare. Och då kommer vi inte att prata om tidigare med åtgärdspaketet. Och när vi blir färre så måste vi spara, effektivisera, omorganisera. Här är ju den här alliansen verkligen inne på det. Att vi ska omorganisera då igen med oförklarade effektiviseringar som motsvarar ungefär 19 miljoner om jag har rätt och fett. En helt fantastisk bedrift. Jag skulle jättegärna vilja veta den här lilla detaljen som vi ska fråga om, nämligen hur har ni tänkt att det ska gå till? För i så fall är jag helt på den. Men med det här nedskalandet så ökar vi också risken för utflyttningar. Vi riskerar att skapa en besvikelse hos de som bor här. Som känner att deras engagemang inte tas tillvara. Näringslivsstrategin som vi har tagit fram var väldigt tydlig. Vi måste bli fler. Det finns sätt att bryta den här trenden på. Och det är det som vi i Vänsterpartiet tar fasta på i vår budget. Vi måste våga satsa samtidigt som vi sparar. Ja, hur ska vi göra då för att bli 12 000 invånare till 2030? Ja, vad behövs för att folk ska vilja bo i en kommun? Det behövs såklart det mest grundläggande. Det behöver bostäder så att man har någonstans att bo. Det behöver kollektivtrafik och en infrastruktur så att vi kan ta oss till arbete och studier och aktiviteter. Vi behöver bra skolor så att vi och våra barn kan få en utbildning. Vi behöver vård och omsorg så att vi kan få hjälp när vi blir sjuka och gamla. Vi behöver jobb såklart i eller nära kommunen. Och som sagt, det här är ju basics. Men vet ni vilken den största anledningen är till att folk flyttar ifrån landsbygden, samt unga? Det är inte bostadsbristen, uppenbarligen för en ny större stad. Det är inte heller arbetet, utan det är faktiskt att de flyttar för att det finns ingenting att göra. Och det är ingen slump att det första avsnittet i Vänsterpartiets budget handlar om demokrati och kultur. För det handlar just om det här, att det ska finnas någonting att göra. Det ska finnas en delaktighet, en aktiv fritid och meningsfull vardag för människor som bor i vår kommun oavsett ålder. Men Vänsterpartiet har därför valt att avsätta pengar i vår budget till ett allaktivitetshus. Det är någonting som majoriteten har pratat om länge men som ständigt har skjutits på framtiden. Men vi ser i Vänsterpartiet att om vi inte satsar snart så kanske inte finns någon framtid att skjuta upp det till. Socialdemokraterna försöker gå en mellanväg här. De vill inte banta, men de vill inte satsa heller så mycket. Det blir en slags fortsatt osthyvling som leder till ohållbara förhållanden för personalen som inte kan göra ett bra jobb. Så länge Socialdemokraterna och Center styr sin politik kommer det knappast göra någon skillnad. De vågar helt enkelt inte lägga förslag som förändrar samhället i grunden. Vad vilja Socialdemokraterna? Det frågade jag August Palm typ 1881. Men mer än 130 år senare så har vi fortfarande fått ett riktigt svar på det. Men på Vänsterpartiet så vet vi vad vi vill. Och där majoriteten vill diskutera förbindelser i östra delen av kommunen, där vill vi ta fram ett helhetskoncept för kollektiva transporter och dessutom implementera samordningsprojektet i de kommunala verksamheterna. Där majoriteten inte ser något hinder för att fortsätta med inrättandet av entreprenad i äldrevården. Där vill Vänsterpartiet lägga pengar för att se till att de självstyrande grupperna som fullmäktige beslutat om inte bara blir en pappersprodukt utan faktiskt blir verklighet. Så till skillnad från Socialdemokraterna så vet vi i Vänsterpartiet vad vi vill. Vi vill satsa på skolan. Vi satsar på fler lärare i skolan så att barnen kan få den hjälp de behöver. Men vi vill inte bara ha fler lärare. För det är inte alltid som det är bara bättre att ha fler. De behöver kvalitet också. Och därför så satsar vi också pengar på att höja lärarlönerna.
det gör vi för att det är svårt att få bra personal i små kommuner. Det finns en enorm lärarbrist i landet och det är svårt att rekrytera. Och därför tror jag att vi behöver göra stora satsningar för att verkligen få rätt personal som kommer att stanna i våra kommuner. Vi lägger också ett uppdrag till Nordlandstings bostäder att bygga hyresrätter med rimliga hyror. Vi behöver inte bara bygga kustnära för turister, men vi måste bygga där folk faktiskt vill bo. Folk som ska jobba här. Så därför behöver vi ta fram planer för det. Jag sa tidigare att det finns ett fantastiskt driv och engagemang i Nordlandstig. Och det visar sig bland annat i att vi har så många invånare som driver sina egna företag. En del driver ju mer än ett företag också. Och därför så satsar vi bland annat på en näringslivsutvecklare som ska hjälpa till att stötta upp. Dels att finnas där för de små företagen, men också för att kunna hjälpa till för nya företag som vill etablera sig. I vår budget så satsar vi på kommunens verksamheter, till skillnad då från Alliansen som vill banta ner dem ännu mer. Vänsterpartiet vill ha anställda hemtjänsten som ansvarar för larmtjänsterna. Och vi gör också en körkortssatsning för särskilt ungdomar som vill arbeta i hemtjänsten men saknar körkort. För vi ser att det här är ett problem som vi har när vi ska rekrytera personal till hemtjänsten. Att vi har folk som vill jobba men som saknar körkort och därför inte kan jobba. Vi lägger också pengar på social omsorg för att få fast anställda socionomer istället för inhyrda för att kunna ha bättre kvalitet i verksamheten. Vi vill också att Nordlandstig ska snäppa upp miljöarbetet och få en tydlig miljöprofil. Studien visar att jämlika samhällen lyckas bättre. Det är därför Vänsterpartiet har stort fokus på jämställdhet och jämlikhet i vår budget. Vi vill sätta mål för den dagliga verksamheten. För vi är övertygade om att det är viktigt med en meningsfull vardag för alla. Vi vill att kommunen ska få tummen ur och börja jobba med jämställdhet på riktigt. Precis som majoriteten förband sig att göra när de skrev under CEMR-deklarationen 2007. Vi lägger pengar till att utveckla biblioteksverksamheten. Vänsterpartiet är också ensam om att vilja ha en medborgarbudget. Där människor som bor i vår kommun ska ha möjlighet att vara med och bestämma om en viss summa av de här pengarna i budgeten varje år. För att vi ska kunna ta tillvara det engagemang som finns här. Om vi gör det här och alla de andra sakerna som vi har föreslagit i vår budget så är vi övertygade om att vi kommer att bli fler. Men vi har inte gjort som Alliansen och räknat med det i vår budget. Det finns alltså ett utrymme för potential som vi inte har räknat med. Det är möjligt att vända utvecklingen på landsbygden om det finns lokalt engagemang. Och det finns det här. Men det kräver också en politik som stödjer och matchar och möter det lokala engagemanget. Och därför yrkar jag bifall för Vänsterpartiet.